Nu hade jag tänkt göra en Photoshop tutorial om old school photos typ. Ja, men vi sätter igång. Jag kommer att använda mig av actions och här har vi, nu ser här är originalbilden och här är efterredigeringen. Men den gör det att ni laddar ner filen. Den funkar både till PC och, eller funkar både för PC och för Mac. Ni laddar ner den så kommer den, på Mac kommer den komma upp här. Prova att trycka. Och sen så kommer Photoshop automatiskt starta igång. Och sen så ska ni gå på fönster. Och sen så ska det finnas actions här. Men det finns inte för mig här, för jag har den här. Och ja, men då kör vi. Då testar vi med den här bilden först. Då gör jag lite större. Jag vill kopia på bakgrunden. Då har jag mina actions här. Men det jag vill ha, det är... ska ha det här. Sen är Lasse Korsgard. Och det är i alla fall den effekten vi kommer att använda oss av. Ni trycker på den. Trycker på den sådär. Och så ser ni här en play button. Trycker ni där. Då kommer den köra igenom hela. Trycker ni bara på fortsätt. Och sen så trycker ni på Command D på Mac och Control D på PC, så får ni bort markeringen här. Så. Där har ni ett old school photo typ. Väldigt enkelt. Jag trycker bara på den här knappen liksom. Och då kan vi testa med den här bilden. Jag ska inte gå in där. Jag ska trycka här. Samma sak. Tryck på play. Fortsätt. Sådär. Ganska snyggt. Vi kör den sista här. Basketbild. Tryck på play. Samma grej. Fortsätt. Sådär. Och här ser ni den här action, alltså här är alla de grejerna som sätts igång när jag trycker på play, som används. Så ja, det var det. En liten sån där snabbt då. Men ja, vi hörs.